Därmed så är vi igång då. Jag önskar alla hjärtligt välkomna till Crucicles första podcast. Det här är någonting verkligen, vad ska man säga? Historiskt. Historiskt. Det är ett väg eller ett steg mot ett mål som vi inte har än. Nej, vi vet inte var riktigt åt den här vägen och vilket håll den här vägen går. Nej. Vi är högst osannolika hur det går. Vi är ute på hal is och tunn is och allt vad det är. Alla typer av isar. Det är nog inte ens en is skulle jag vilja säga. Det var inte sörja. Lite slush. Ja, men eftersom vi är ute på is så är det glatt eller vad? Det är det, helt klart. Som vanligt, så vanligt. Absolut. Och ja. Vad är då tanken med den här podden? Tanken med den här podden är att vi ska prata lite film. Film. Vi ska prata lite mer av film. Det blir filmfilm. Det blir väldigt mycket film. Så kallad långfilm. Ja. Samt att jag även tänkte ta lite kuriosa från våra egna inspelningar. Ja. Som vi har varit med om under våra år. På... Ja, vi stoppar där. Vi säger inte det hur många, utan vi säger bara år. Ja, ja. Jo. Det har du berättat. Och sen, ja, lite sådana här erfarenheter som vi har dragit med till oss då efter x antal olika försök att göra film till och med. Och sen har lyckats ganska bra med ett par filmer också. Så att det har vi gjort, helt klart. Eller som jag tänker, målgruppen för den här podden är ju de som är filmintresserade, naturligtvis. Absolut, absolut. De som står i valet och kvalet, ska jag kunna göra någon film? Kan jag köra igång en film eventuellt? Mm. Och de som också har hittat oss i filmbranschen, så har sett våra filmer och som kanske vill veta lite mer om vad som händer bakom scenen och varför vi har kommit så långt som vi har kommit och varför vi startar överhuvudtaget. Precis. Det är lite så i tanken. Ja, nej men precis det Micke säger. Utan att få lite inside information på hur det faktiskt är att göra film på våra sätt. För det är inte så att vi gör ju inte film som gemene man gör film, om man heter exempelvis Colin Nutley eller Ruben Östlund. Utan de har i budget, det har inte vi. Nej, men vi kommer sen längre fram för när man pratar om budget och vad det innebär med budget och allt detta. Och de stora pojkarna när de dansar så är det mångmiljonbelopp i budget. Medan vi i praktiken konstaterar att det är från det vi har i fickan i så sätt. Men det är inte riktigt sanningen, hela sanningen. Inte riktigt. Så att, men det, vi kommer lite djupare in i det längre fram vid tillfällen när det passar och så vidare. Mm. Vi börjar med en presentation av, vad är vi? Vem är du egentligen? Ja, vem är jag? Det har jag frågat mig själv i många, många år. Nej, men jag heter då Daniel Lechmosari och då är jag till yrket skötare på akutpsykiatrin på sjukhuset. Då jag inte håller på med film. Och när jag håller på med film så då är jag framförallt regissör. Jag är manusförfattare. Jag är även numera fotograf och klippare. Och leker lite grann med specialeffekter, både praktiska och digitala. Det är få saker du inte gör. Det jag inte gör, jag står inte och agerar så jättemycket framför kameran. Men det förekommer nog. Det förekommer, ja. Och jag försöker att jag i varje långfilm som vi gör så ska jag göra en så kallad Hitchcock. Att jag går förbi kameran eller att jag har en väldigt, väldigt liten roll. Eller ibland blir det som det faktiskt blev i våran senaste långfilm med dem. Där jag faktiskt fick ta en roll. För att vi fick inte ta på en skådespelare till just den dagen. Så då får regissören dyka in. Och det var en väldigt intressant upplevelse. Men det kommer vi till senare. Vem är du då? Ja, vem är jag? Hade jag haft svar på den frågan så hade jag varit väldigt glad. Men... Så här långt som den bilden jag har av mig själv är att mitt namn är Mikael Stridsson. Jag är från början från Göteborg och flyttade hit upp till Gällivare, för det är ju Gällivare som vi tillbringade största tiden. Runt 2001, något här, 2021, flyttade hit upp av olika orsaker och anledningar. Hade som plan att vara kvar
här uppe i 5 år ungefär. Och sen flytta söderut igen. Och som sagt, i dagsläget så är det väl 22 år sedan ungefär. Så att det är lite seg om det lite. Vi har haft flera yrken, betydligt fler än man hade planerat. För det blev alldeles som jag har planerat en sak. Och i dagsläget så jobbar jag inom handeln. På en av våra varubutiker här i Gällivare. Jag är 63 år gammal. Ja, vi fyller 64. Jag tittar på dig. Det är bra att du sitter och nickar så att du vet ungefär vad det är. Vilket är att jag har ju fått ett par år kvar innan att jag måste arbeta och så vidare innan jag kan börja tänka på pensionering och så vidare. Mina intressen är film naturligtvis, det är musik och det är min familj som består idag av 2 stycken barn, en dotter och en son. Eller son och dotter eftersom sonen då är äldst och dottern därefter. Bägge de här två har faktiskt varit involverade i vår produktion också. Och vi kommer med till det också när hur man får ihop folk både framför kameran och bakom kameran och vad som behövs då mer än vad du har nu rapat upp att du sysslar med. På mitt visitkort så är väl producent, ja. Oh. Fråga mig inte riktigt vad det innebär, för det vet jag inte riktigt än. Men det låter väldigt bra. Det låter bra. Jag ska utveckla den eftersom jag har gjort en liten rockad här i min verksamhet inom företaget. Men som sagt, det kommer... Ja. Vad som behövs utöver det du har sagt om så här, det är ju någon som hjälper till med ljud och ljus framförallt runt omkring redan. Och där har man ju då plockat in folk utifrån, men där jag inte stått framför kameran så vet jag, har jag hjälpt till med de bitarna. Men flera av de filmer vi har gjort, vare sig det är långfilmer eller kortfilmer, så har jag faktiskt hamnat framför kameran. Vilket jag inte visste att jag överhuvudtaget hade lust, intresse eller någonting jag förut innan jag träffade dig. Så att, och där är en liten story också naturligtvis hur det blev så. Men jag kommer till det. Men jag skulle vilja fråga dig, vad är dina första minnen av att titta på film? Att titta på film? Det första minnet som jag direkt kommer fram så här, det var när jag och mamma och min mormor var och såg Djungelboken på bio på Nordan uppe i Malmberget. Jag kan väl ha varit 5-6 år, något sånt där. Och det var väl första gången jag var på bio, vad jag kan komma ihåg i alla fall. Och den upplevelsen, den kommer man ihåg då när man såg den stora duken och allt sånt där. Så att det är väl det första filmminnet som jag har. Sen då man blev äldre och sånt här och VHS-apparater gjorde intrång i vårat hus. Så då blev det ju mera filmer där då. Jag hade en kompis som också höll på med, som också var involverad i våra filmer, tidiga filmer ska jag säga. Hans familj ägde videouthyrningsbutiken som fanns uppe i Malmberget då på den tiden. Nu pratar vi alltså då 80-talet ungefär. Så ägde de den och där hängde man ju väldigt mycket, för förutom film där så hade de även arkadspel som man kunde vara där och spela lite grann och spela Street Fighter och spela Mortal Kombat och allt vad de heter, de här spelen. Så att där hängde man mycket. Plus att jag hade en ganska bra deal där med ägaren där. De hade en liten hund. En liten sån här fjärilshund. Sån här papillonhund. Och på somrarna när jag hade sommarlov så kom jag ihåg att då gick jag dit. Och om jag gick ut med hunden så fick jag hyra film gratis. Vilket jag väldigt gärna gjorde. Det tror jag det. Så att det blev många promenader med den stackars hunden. Okay. Så att det var väl så då i samband med det då, så började man se olika genrer på film. Då först var det mest barnfilmer, sen gled man över på komedier, action och då för slutligen då hamna på skräckfilmer. Ja, det är en bra början, jag tycker. Den har lättat till det du är idag. Den har
Men vad kom det sig att du fastnade just vid skräckfilmer då? Vad gjorde det att för att mera, det är effekter och sånt i filmen, så du har ju sci-fi-filmer och du har krigsfilmer och sånt som också ger stora effekter och möjligheter. Men varför just skräckfilm? När jag började hålla på att göra film själv, det vill säga där någon gång på början på 90-talet ungefär, så var att det var, vi började att hålla på, då var det rena actionfilmer, jag och en kompis som vi började hålla på, där vi var med i en förening uppe i Malmberget som hade en videokamera som vi fick låna. Stackars videokamera, säger jag bara. Den blev aldrig mer sig lik efter vi hade den haft blev lik. Den blev lik, ja. Nej, men skämt åsido, så den vi ställde upp den på ett stativ och sedan så första grejen det var att vi skulle göra så häftiga stunts som möjligt. Vi var väldigt fascinerade båda två av stunt och sånt där, vilket våra armar möbler i vardagsrummet tidigare, och det fick känna av det, och vi flög över soffor och fåtöljer och brakade in i väggar och det, så att man hade alltid ibland lite svårt att förklara för mamma att jo, men du förstår att det var. Men i alla fall, sen så lärde jag känna, hörde jag talas om en kille uppe i Malmberget som hette Oden Nilsson. Och ni som känner till mina filmer vet att han har även varit involverad i våra filmer, varit med i som skådespelare och även hjälpt till bakom kameran i ett flertal av våra filmer. Att han hade hållit på med film tidigare under 80-talet då han var på. Men han hade ett dåligt rykte då han var en bad boy, alltså så här, han höll på mycket, det var ja, han, så att vi var lite rädda, jag och Rolf som min första filmkollega hette, och då hittade i telefonkatalogen. Och för er unga så är telefonkatalogen där, så hitta.se fast i en bokform kan man säga, där man då kanske upp namn och telefonnummer till folk. Bok, vad är det för dig? Ja, det är en sån här som man kan bläddra i. Ja, just det. Med papper och sånt. Papper, jo, det är papper med att i alla fall, så vi ringde han och han tyckte det verkar häftigt, och vi får dit, och han var inte alls en bad boy. Han var ju den trevligaste snubben man någonsin har träffat. Nästan lika trevlig som du. Tveksamt, men okej. Okay. Ja. I alla fall, så att vi började surra film med varandra, och då visade han in mig då på den riktigt mörka banan då, det vill säga italienska zombiefilmer. Den första jag såg, det var The House by the Cemetery av Lucio Fulci som kom 1981. Och han visade mig den filmen, och sedan dess så var jag ju fast med den mängden våld och blod som fanns med de filmerna, så tänkte jag, det här måste ju bara jag göra. Och sen var det också att skräckfilm, på den tiden tänkte jag att skräckfilm är ju ganska enkelt att göra. Man behöver inte så jättemycket resurser för att göra en skräckfilm. Man behöver inte vara bra skådespelare, för det är man inte. Och man behöver inte ha en massa dyra specialeffekter och allt sånt här. Det behöver inte vara explosioner som tar bort hus. Det behöver inte vara det nummer tredje. Utan det funkar faktiskt med att man bara har då ganska mycket filmblod som man stänker i parti och minut över kroppsdelar och diverse andra saker. Så tänkte vi då. Och det är väl lite av den tanken vi fortfarande har kvar idag. Men då är vi framme vid sommaren 1995. Och då gjorde jag den första filmen under namnet Krusik Film faktiskt. Och den hette då Chainsaw Charlie Goes to the Hospital. Okej. Okay. En klassisk titel. Dock inte lika klassisk film i alla fall. Handlingen var lika enkel som den alltid är. Alltså det var ett gäng ungdomar som bröts in i en öde hus för att supa skallen av sig. Och där visade att det fanns ett
ja, jag vet inte riktigt vad fan han var för någonting, men demon, monster, zombie, någonting var han i alla fall. Och i alla fall, han fick stryk där och dog och hamnade på sjukan, men var inte död länge. Därav namnet. Han hade en motorsåg också som han höll på med. Så den första splattereffekten jag hade i en film, det var att vi såg av armen på en kille med en motorsåg. Okej, ja, det är en bra början. Ja, då hade vi köpte ett stort köttben från ett lokalt slakteri som sponsrade med att vi fick köpa som ett ganska stort ben av, jag tror det var ett lårben på en ren eller vad något sånt där då. Som vi sedan då klädde in då i, det var mycket mat på den tiden. Vi virade massvis med varv av bacon på det där köttbenet för att få att det skulle vara lite hudslamsor och sånt där. Och så hällde vi då på kopplade och slangar med filmblod i då och även riktigt blod som vi hade då, för det var billigare filmblod. Så vi köpte fryst blod som vi tinade i mikron. Det funkade inte jättebra för det blev koagulerat, så vi fick köpa en ny och vänta till nästa dag innan den hade tinat. Men det var i alla fall en härlig upplevelse i alla fall. Så att det var den första filmen vi gjorde. Finns den kvar fortfarande, säger? Tyvärr inte, måste jag säga. Okej. Utan om ni funderar vad jag gjorde där, så räddade jag våra ljudinspelare från lite tragiskt öde då den fick för sig att den skulle ramla ner på golvet. It's It's alive, alive! Ja. Nej, alltså vi filmade på mini-DV och klippte då mellan kamera och videobandspelare bara. Och den har funnits på en VHS-kopia, men jag vet inte om den finns kvar någonstans, tyvärr. tråkigt. De tre första filmerna jag gjorde är borta. Det hade varit riktigt historiskt och Det hade varit riktigt häftigt. kul att se utan hur det utvecklas. Så Absolut. viss typ av utveckling har ju skett, kan vi säga. Jag hoppas det i alla fall, för annars kan vi lägga ner det här på en gång. Jo. Men det var i alla fall den första kortfilmen jag gjorde. Med manus, eller ja, en handling nedskriven på ett papper i alla fall. Ja, det är inte illa, inte illa. Klart vet jag, men det är intressant att det var så det började hela. Ja, vi ser vad. Ja. Det förklarar ju ett och annat hur du fortsätter sen framöver. Men du har inte tittat tillbaka sen på de andra genrerna, typ krigsfilmer eller kärleksfilmer eller något annat, och konstaterat att det skulle vara intressant att göra någon sån film också? Ja, kanske inte kärleksfilmer precis, men krigsfilmer gärna. Jag skulle gärna göra, alltså, jag skulle gärna vilja bredda mig och göra filmer i andra genrer. Vi har ju varit och snuddat på andra genrer. Vi har gjort science fiction, vi har gjort action, vi har gjort alltså dramaaktiga filmer. Och även dokumentärer Och ska även läsas. dokumentärer har Absolut. vi gjort ett antal, jag har gjort både långfilmslånga dokumentärer och några korta dokumentärer har jag gjort. Och en massa musikvideos har jag gjort också till olika band, både lokala band här från Gällivare, men även då lite mera större band då, som har en publik då, som finns ute i världen. Så att jag rör mig mellan olika genrer då det gäller. Du säger inte nej till någonting, konstaterar liksom att, utan är det inom din sfär av kunskap, så naturligtvis, så då säger du ja, vi testar. Ja visst, det ska jag gärna göra. Så jag skulle aldrig göra en porrfilm om någon skulle komma och be mig om det. Det skulle jag inte göra. För det är alltså det. Jag Det är för måste. avancerat. Det är för avancerat jag gjort precis. Nej men alltså jag har lite. Och det har jag haft ända sedan jag började hålla på med film. Alltså att jag ska själv vilja se det jag gör. Alltså jag ska själv kunna plocka upp Blu-ray-fodralet och läsa och tänk, åh, den här filmen låter intressant, där fast jag inte har talat om den tidigare, och vilja se den. Då kan jag tänka mig att göra en sån film. Så att det är väl därför som p-rullar och såna här romantiska komedier far bort lite grann, för jag har lite svårt för sådana privat. Jag kan
titta på en romantisk komedi om man har rätt sällskap, vilket man väldigt sällan har. Så att därför därför har det inte blivit allt för många sådana här. Men jag kan tänka mig att göra en komedi, en renodlad komedi. Mm. Så att det, the sky is the limit. Mm. Ja, men så är det utan tvekan. Och det är väl så också, tror jag, att man måste försöka gå ut på lite hal is och lite tunn is framförallt, för att lära sig nya saker, för att kunna sedan tillbaka tillbaka med den kunskap man har fått. Att säga att det fungerar kanske inte riktigt att göra den här filmen så här, men det jag lärde mig här, det har jag nytta av när jag gör det jag tycker om och kan. Mm. Ja, precis, så är det. Helt klart, och det har vi verkligen fått göra under årens lopp. Alltså, från början så skrev jag bara manus och höll på bara med regin. Och lite specialeffekter och sånt där. Men sedan nu på de senare filmerna så har det även blivit att jag har fått ta över den tekniska biten med foto och redigering och allt sånt där. Vilket jag, det var som att lära sig någonting på nytt. Alltså, jag har ju alltid vet hur videokamera funkar. Men eftersom vi nu då har blivit då lite mer professionella, vad man kan säga, så har man ju fått mer och mer avancerad utrustning. Alltså att vi... Från att ha en liten videokamera så har vi nu en full stor rigg som vi springer omkring och bär på. Vilket är väldigt tungt att bära på mellan varven. Så att det är ju någonting som vi har fått göra. Och det är också någonting som jag vet att både du och jag har sagt. Att vi vill alltid, inför varje långfilm åtminstone, har vi sagt att vi ska alltid utveckla oss med den här filmen. Vi ska pröva någonting nytt som vi aldrig har prövat tidigare. Och för att på så sätt så håller vi ju upp vårt intresse också, tror jag. Att om vi bara skulle gå på gamla meriter och göra filmer som vi gjorde då vi gjorde vår första långfilm för några år sedan. Vi går inte in på det nu. Vi kommer längre fram. Det kommer längre fram, ja, förhoppningsvis. Men i alla fall, om vi bara skulle göra sådana filmer som vi gjorde då, då tror jag att man hade tappat intresset ganska fort faktiskt. Det blir bara kopior som faktiskt man gör. Det är inte riktigt det man vill göra egentligen. Man vill ju faktiskt utvecklas. Man vill ju bli bättre på det man håller på med. Absolut, absolut. Men samtidigt så får ju inte de här knorrarna som är våra filmer, får ju inte försvinna för den skull. Fast och det vet jag att det har vi hört flera personer som har sagt det till oss, att våra filmer, de blir bättre och bättre rent tekniska. Så kvaliteten på filmerna går upp både skådespelarmässigt, kameramässigt, klippmässigt och sånt där. Men de har kvar det här som gör att man ser att det är. Direkt man börjar titta på det så ser man att det här är en film av Crucical Film och Media. Vilket och det är ju, ser folk det, då är vi ju hemma. Ja, ja, absolut, jag håller med dig. Det, tanken är fullbordad på något sätt. Men just det att man vågar ta ett steg utanför sin comfort zone. För att sen backa tillbaka och konstatera liksom att jo, men det här var ju inte fel. Och är det så att man säger att det här var så mycket, det här var kul. Då har man ju breddat sin konfliktsområde. Och konstaterar man då att nej, det var inte riktigt så som vi ville ha. Men då har man ju fått massa kunskaper i alla fall att plocka med tillbaka in i boxen. Och konstaterar liksom att så här gör vi framledes sen. Vi går inte den här vägen. Utan vi kanske vidgar oss i någon annan riktning istället för att införa. Och det är så vi tänker utan tvekan. Det märker vi också. Jag tror att vi har tagit flera och fler sådana steg med tanke på att vi har en nackdel så här, det är att våra långfilmer tar ganska lång tid att producera. Men behovet av att göra film finns ju fortfarande även i de perioderna vi inte kan göra den här långfilmen. Eller långfilmen är under produktion men inte hamnar i filmkameran egentligen. Och då har det blivit kortfilmer som har gjorts. Och i de här kortfilmerna så har man ju jättestora möjligheter att testa olika genrer kanske eventuellt. Eller allt ifrån det till kameravinklar eller hur man mixar ljudet eller ljud så och allt den saken. För att lära sig. Så de här kortfilmerna som är gjorda har en stor betydelse faktiskt för nästkommande långfilm. Så ser jag det i alla fall. Ja, men absolut. Visst är det så. För att det är ju
Men jag släppte en ny kortfilm bara för några dagar sedan då vi sitter och filmar det här, eller dagen igår var det till och med då vi spelar in det här. Och där hade jag ju aldrig hållit på så jättemycket med visuella effekter som jag gjorde i den filmen. Alltså jag la in rymdskepp och det var rymdmonster och det var allt mellan himmel och jord som jag inte har gjort tidigare i samma stora form som det här, utan det jag haft det i tidigare filmer så har oftast varit färdiga, allt har varit färdigt, det har varit färdiga bakgrunder, och var färdigt alltihopa, och det är bara några enstaka klipp som det har varit där något har interagerat med våra egna skådespelare. Så i den här filmen så var det betydligt mer sånt, och det är ju för att det finns saker och ting som ligger i pipelinen som vi gärna vill ska filmas i framtiden. Och även till den nya långfilmen som vi har filmat 90% av drygt ungefär, som vi har kvar några få scener på bara, som vi ska filma nu under våren och försommaren då för en premiär nästa år är tanken. Så allting vi gör bidrar ju till att de stora projekten blir bättre. Även om en kortfilm går ju betydligt fortare att göra, alltså den filmar ju på en dag eller en helg eller några timmar. Jag kommer ihåg, vi gjorde ju för några år sedan, gjorde två kortfilmer gjorde vi på en dag. Ja, Och just då det. blev helt okej, Ja, alltså det var jo. också ett test. Då ville jag också pröva, där testade vi lite grann med olika saker, där vi körde split screen. Där hade vi aldrig gjort tidigare. Det var en film som hette Nightmare där du dräpte dig själv. Ja, just det. Det är jobbigt. Ja, det är jobbigt Ja, som det är bara jobbigt det. som fan när det Ja, händer. absolut. Ja, som sagt var, Ja, nej, det. men där körde vi split screen för första gången då, att man, och när vi gjorde den filmen så hade vi i åtanke på att vi hade sådana scener i dem där vi skulle behöva använda den oss av den här tekniken. Men vi visste inte hur det skulle se ut. Och så vi testade att göra en kortfilm, och för både jag och Micke, vi är lite så att vi tycker inte om att bara testa någonting för testandets skull. Utan vi vill gärna att det ska bli någonting av det. Även om det bara är någonting väldigt kort, som den här filmen var den 3 minuter lång ungefär. Där du står och dricker vatten och möter en snubbe med clownmask som du tänder ravmasken på och så är dig själv. Det är ju, men det var i alla fall en handling. Ja, absolut. Och vi fick testa den effekten som vi sedan använde mycket av i de Dom filmen. ja. För jag ville lära mig att maska ut objekt och sånt här och som jag inte hade så stor erfarenhet av sedan tidigare. Vilket resulterade i att i dem så har vi väldigt mycket sånt och där, ja, zombiehuvuden går sönder på allehanda sätt och folk delar sig på mitten och helikoptrar kraschar i backen och ja, som ni hör, det är någonting ni gärna vill se, va? Jag hoppas innerligt det, för det var också en sån här film som tog väldigt lång tid att producera och göra. Faktiskt av många olika anledningar. Och som sagt var, i kommande poddavsnitt här så kommer vi titta närmare på respektive film. Vi kommer nog börja med första filmen vi gjorde. Och så prata lite grann om hur vi gjorde dem och hur vi la fram dem, vilken teknik vi hade och vad som hände bakom och så vidare. Men intressant att höra din bakgrund för att förstå mer på hur och varför vi diskuterar så som vi kommer diskutera framöver. Min erfarenhet är lite annorlunda och inte fullt så avancerad som din är faktiskt. Den första tanken, första minnen jag har av att titta på film och ha på film. Vi hade ett sommarställe som vi åkte ut till. Skolan slutade, var det inte samma dag som skolan slutade så var det dagen efter. Så var bilen packad redan och så åkte vi ut till vår sommarställe. Så var en liten stuga ute på västkusten. Två rum och kök, max, och vi var då mor och tre unga till att börja med som sprang runt där. Min far var resande så han var inte ute så mycket upp samman, men det var den jag hade i alla fall. En sagolig utsikt. Det var
Men skitsamma, vad jag kommer ihåg var faktiskt att vi hade en liten svartvit tv som stod i ena hörnet. Och det samlades familjen, men även då grannar och sånt som kom in och tittade på den här. Vi satt bara för att. Och de filmerna som jag då såg var svartvita filmer också, tack och lov, med tanke på att det var svartvit film i tv. Så att det var bra. Men det var gamla... de här skräckfilmerna som Dracula och heter han? Frankenstein Varulven, de filmer som då gick på sommaren och där. Och sitta där uppkupen som är lite grabbig som under en filtret och titta på det här. Det satt ju sina spår utan tvekan. Det var ingen snack om saken. Sen växte man upp lite smått och hamnade då inne i storstan och hamnade på bio där. Och då var det inte så mycket skräckfilm eller den biten, utan då var det faktiskt Tarzan som var mycket man gick på och tittade på Tarzan-filmer och sen kom naturligtvis den tecknade filmen in också. Jag kommer ihåg den första filmen som jag gjorde min värld, var en tecknad film i skolan, om man hade någon sån där film som är specialarbete, och det var en tecknad film där man tog och flyttade små figurer efterhand. Jag tog enstaka bilder och så flyttade med ett hand. Och det var en man som gick över en gata. Och så kom en blomkruka nedfallade. Och missade den här mannen. Och han vände sig om och skrattade och fortsatte gå. Och helt plötsligt kom en stor kassaskåp och krossade honom istället. Med lika mycket blod som du har misstänkt i dina första filmer. Den är också borta tyvärr. Men minnet har satt sig fast är att intresse för att göra film. Ja. Men sen övergick mycket av mitt filmintresse till stillbildsbilder istället. Så här, eller kamerabilder där jag hade en lokal nere i källaren där vi bodde. Så vi gjorde ihop till jobb med ett par kompisar till ett mörkerrum. Och vi fotograferade allt ifrån från naturfilmer till rockkonserter när de kom, eller lyckades få med kameror. För på den tiden fick man ju inte fotografera överhuvudtaget, det var helt på konserter. Men lyckades man då smugga in en kamera i alla fall, så var det ju lyckad gjort. Och så tog man ett bild som såg anskrämliga ut allt detta. Men i dagsläget faktiskt så är det ju historiska kopplingar som inte fanns med kameror på respektive konsert. Så där är väl mina första... intressen och det här väcktes till. Men sen att göra film där att min tanke på att stå framför kameran fanns inte överhuvudtaget. Jag kommer ihåg någon gång att vi hade någon sån här för någon redovisning i skolan, så tyckte jag väldigt mycket om att stå uppe på scen. Det tyckte jag var roligt. Och jag läste dikter som gjorde liksom att läraren helt plötsligt blev tårögd. Jag vet inte vad var orsak och anledningen till, men i alla fall var någon konstnär som lyckades jag ganska bra att framföra den riktningen. Jag är inte intresserad av dikter eller sånt saker på grund av att jag har svårt med att tyda i texter och tyda och läsa såna saker. Då värre än vad det är nu. Men jag kommer ihåg i alla fall den här biten. Jag kommer ihåg att min mor en gång för länge, länge sedan naturligtvis nämnde att du borde bli någonting inom skådespeleri och sånt. Och det sitter fast någonstans där bakom. Jag skrattar naturligtvis åt det och skrattar fortfarande åt det. Men hon såg tydligen någonting som jag tyckte var ganska roligt att göra i alla fall. Men det blev inte så mycket framför sådana... Jo, jag kommer ihåg också att vi hade ju fritidsskor på den tiden. Och det hade varit ett gäng där som mimade inför musik. Och då klädde man ut sig lite smått och så spelade man en rocklåt och så stod man där och låtsades som man sjöng. Och så. Och den här föreställningen turnerade vi faktiskt med i Göteborg på andra den här fritidsgården. Stort till dig? Ja, det var riktigt stort faktiskt. Alltså. Vi kände att det var riktigt ideellt. Och från att vara som sa att ja, men jag vill sköta ljuset. Det var kul att ha med mig. Så var jag involverad i alla fall i att stå framför på en låt. Och den blev ju riktigt populär tydligen att jag stod där. Och alla liksom ville att jag skulle vara där. Vad var det för låt? Hey Baberiba tror jag. Okej. Okay. Det var en gammal klassisk vet jag. Och så var det en Eurahip-låt. Jag kommer inte ihåg riktigt vilken det var nu. Men
Någonting sånt där var det. Så det var rockmusik redan då också. Och den musikstilen hänger fortfarande kvar som. Tyvärr har jag aldrig lärt mig att spela med instrument. Jag har instrument hemma. Jag kan göra en hel orkester hemma. Det är ingenting jag prövar. Så allt från trummor till blåsinstrument och gitarrer och basar och orglar och allt vad fan jag har för någonting. Men det är bara för att jag tycker de är snygga som att ha. Så ni som är musiker och tittar och lyssnar på detta, ni kommer hata mig rejält när jag säger att jag har en Fender Stratta på hängande på väggen och en Gibson hängande på väggen. Såna saker. Men de hänger på väggen som en typ av tavla. Och det vet jag att musiker vill inte ha det. De vill att instrumentet ska nyttjas. Så det är med all respekt med det. Men tanken på att jag inte kan spela så tycker jag att de får hänga där. Så att min grund är klassiska svartvita filmer. Boris Karloff heter han. De filmerna är liksom i grunden. Och sen är det gamla Tarzan-filmer. Och sen kommer naturligtvis allt ifrån Mowgli och Djungelboken. Och det kommer vi till Bond-filmerna naturligtvis. De jag såg på landet, på den by vi hade, så var det, fanns också en liten lokal som man då visade film i. Och det var trästolar, så efter 5 minuter så hade du sånt träsmak i arslet. Men det som var mysigt i den här lokalen var att mitt i filmen så var det paus. Så man är ju van vid reklam, men det var bara för man var tvungen att byta stora filmrullar till den här. Så man pausade, så man kunde gå ut och ta lite frisk luft, man köpte lite extra godis och så gick man in sen. Och då var ju liksom blodet tillbaka i arslet, så man kunde sätta sig ytterligare med de 45 minuterna vad det kan vara för någonting bra. Den känslan att titta på film, den sitter ju fast. Men i byarna runt omkring så fanns inte de här lokalerna, utan där satt man upp tält, stora armétält nästan, och så visade man film i de tälten. Och det innebar att man fick cykla någon timme i en tåg så här, för att komma till det här tältet. Och hade man då tur och att ingen såg den, så kunde man smika in under tältet och komma in i det. Så var det kanske redan då bomade sig in på filmen. Och det gjorde att den här, inte bara filmen i sig satte sig någon spår. Det är naturligtvis. Men den här spänningen att komma in, det, man ska inte vara där egentligen. Och man fick se någonting som man inte skulle se egentligen. För man, det är sättet att sätta sig också. Det förstår jag. Vilket förklarar ett annat framlevelse i livet också kanske eventuellt. Men det gör liksom att när jag pratar film och såna här saker så har jag någon typ av känsla i kroppen också. Det är inte, film är inte bara filmen här och nu, utan det är upplevelsen också att se, titta på filmen. Och det märkte jag ju första gången när vi visade våra filmer på Storbruk. Eller att titta film på Storbruk är speciellt. Jag älskar att gå på bio. Jag tycker det är det bästa jag har att göra. Kan göra. Och bara sitta där och det är ljusen slock. Och vi har tack och lov en väldigt bra biograf i Gällivare fortfarande. Det kommer man inte ifrån. Kanske inte lite utbud mellan varven. Lite, det kunde vara lite mer filmer. Extremt lite utbud. Men då de väl visar filmer så är det bra kvalitet. Det och det är det som är nackdelen också lite med lite utbud. Att man går på bio när man visar film. Man går inte på bio för att man vill se den filmen på något sätt. Man har sug till miljön och man suger att sätta sig där med en popcorn eller vad man dricker. Och så sitter det i mörker tillsammans med folk. Och blir kanske lite smått irriterad på någon som smaskar för högt eller som pratar eller sådana saker. Men det ingår också i konceptet på det hela på något sätt. Det är som ljudet runt omkring. Men fram till jag kom hit upp så var det här med att stå framför kameran någonting som jag inte ens hade tanke på. Det förekom inte. Jag visste om jag tyckte om att stå på scen. Jag tyckte om att liksom göra vissa saker liksom officiellt där. Och det är även ett yrkesval har blivit att stå framför folk i mångt och mycket, men att stå framför kameran fanns inte någonting. Sen kom du förstörde allt på ja. Så där är väl grunden på hur vi ser på filmer och varför vi har kommit dit vi har kommit så här långt då. Sen vävdes våra historier ihop lite smått då när jag flyttade hit upp av olika orsaker och anledningar. Och ska vi berätta redan då hur vi började? Ja, jag hade fest hemma hos mig. Precis. Det var ju faktiskt att du hade inte flyttat upp. Nej, då, utan nej. Du var bara där och hälsade på. Ja, jag pendlade i stort sett. Ja, precis. För vi kan väl säga att Mickes före detta fru är en gammal kompis till mig som jag har känt längre än vad jag har känt Micke i stort sett.
Men i alla fall så att hon var bjuden på festen och hon frågade om hon fick ta med sig sin nya pojkvän, vilket då var Micke. Jag sa absolut, ju fler desto roligare. Och de kom hem till mig och vi hade trevligt där och vi av någon händelse så började vi prata om film, vilket inte alls är konstigt om man känner mig. I den lägenheten jag bodde i då så hade jag en stor klädkammare, kom jag ihåg. Och jag hade inte kläder i den, utan där hade jag ställt upp då alla mina. Jag har alltid varit mycket för att samla på film. Det gör jag nu också. Jag har idag snitten 6 500 filmer på DVD och Blu-ray hemma. Då hade jag ungefär en 400-500 VHS-filmer, för det var på den tiden att jag fortfarande hade kvar. DVD hade kommit, så det är inte så jättelänge sedan, men jag hade en mycket stor samling av VHS-filmer. Varpå jag visade Micke den samlingen då inne i min klädkammare, vilken i garderoben kan man säga. Sen blev vi kvar där inne. Ja, som sagt, jag har inte kommit ut här. Nej, och vi började prata där och då höll jag precis på att planera på en film som skulle bli att komma av stapeln. Vi filmade, det var något år senare, för jag var i samma väg på väg på att flytta härifrån. För att jag flyttade och jobbade i Stockholm i några år, vilket var hemskt att bo där. Jag ville hem på en gång. Men i alla fall så att då skojade jag till Micke och sa att ja, men du kanske ska ha en roll i filmen om det. Ja, absolut, sa Micke och skojade efter några öl. Jo. Så är det väldigt lätt att säga att ja, men absolut. Så att jag skrev en roll åt honom och sa till honom när jag träffade honom något år senare att du, den där filmen vi pratade om, jag skriver in en roll åt dig där. Vi ska filma den om några veckor, för då hade du flyttat upp hit. Och han bara kom knappt ihåg vad vi hade pratat om. Det är bara den här upplevelsen utan Ja, det kom på tal igen. men på den vägen är det. Ja. Där började vi och det var filmen I vädurens skugga. Just det. Det var någon polis från Göteborg som kom hit upp och skulle hjälpa till. Hult, stenhet, stenhult. Hit kommenderat på en månad. Ja, Det var din första replik du ja. hade i filmen. Ja. Mitt namn är Hult, stenhult. Jag är hit kommenderat från Göteborg på en månad. Ja, Ja, herregud. Ja, det är som sagt. det. Och då var det ju en överraskning. För jag kommer, precis som du säger, jag kommer inte ihåg att jag hade pratat om eller sagt att jag skulle gå med. Men jag och min stora chef så kunde man inte låta bli att bara fråga. Och har man sagt av får man ju säga B. Och det här var ett bra sätt också att komma in i så att nyinflyttad och få träffa folk och liksom titta lite smått på var det här någonstans det verkligen att gå på. Och orsaken till att jag flyttade upp var att vi var gravida. Så att min kom precis i samma veva som jag flyttade upp. Och då konstaterade vi liksom att det här är ett bra ställe att låta barn växa upp i. Det är inte den här storstadsstressen och det är gott om natur. Och det visade sig då också att skolorna så småningom var ganska hyfsade bra. Så på den sättet var det orsaken till att vi var kvar här uppe eller flyttade lite upp. Och sen naturligtvis att det här gav mig då möjlighet att träffa folk och inte kanske vara bara som göteborgaren utan blev någon som man kunde umgås med också. Så att ja, det var en upplevelse utan tvekan. Men det visar också hur enkelt det kan vara att komma in i ett gäng, att skaffa sig. Har man Jag som hade kanske ett litet nagg av intresse av filmer och du som hade ett stort intresse av filmer. Där kan man liksom få det hela att snurra in och snurra ihop. Nu tittar vi hur lång tid vi har pratat här och hur långt vi är uppe i. 45 minuter. Ja, men det är alldeles ypperligt. Ja, Min tanke är faktiskt att runt 45 minuter ska det första vara här för att annars blir det. Så att det är perfekt ställe, tidpunkt att försöka runda av här nu. Men tänk på de här bitarna att det är inte så svårt att komma in i ett gäng om man nu på en fest och så vidare. Att inte bara supa skallen av sig och må illa dagen efter utan kanske med att se till att man skapar kontakter istället. Och bland de här som finns där och som är det kanske säkert någon som har samma intresse som du har.
Och min filosofi, livsfilosofi, många gånger säger att det är inte själva intresset i sig som är det viktigaste. Det är inte intresse av att jag håller på med musik eller att jag håller på med instrument eller sådana saker. Det är inte det som är viktigt. Så det är vägen dit som är det intressanta. Att vi nu håller på med film och sånt, det är kanon. Men det är vägen till att lära sig om film. Och sen är det från att man gör filmen, vägen till att visa upp den till andra som är. Så att det är just de kontakterna och vägen till de här målen som är det viktigaste faktiskt. Mm. Det är därifrån man läser väldigt mycket och det är så här saker också. Precis, för ingen av oss har ju gått någon som helst form av filmskola. Nej. Utan vi har ju alltid learn by doing, ja, kan man säga. Ja. Då vi gjorde, det kan vi prata om i nästa film, eller nästa del av det här, att vi ska börja prata om våra filmer. Men då vi gjorde Vädur och skugga, då stod jag alltså bokstavligt talat med instruktionsboken till filmen och bläddrade innan vi skulle filma en scen. För jag visste inte riktigt, för att vi fick kameran dagen innan vi skulle börja filma i stort sett. Och det kändes som också att man får inte känna sig dum eller känna sig som utanför för att man inte kan sakna ting. Utan man lär sig efterhand. Och om inte första filmen blir en Oscarsnominerad, så kanske tredje, fjärde, femte, sjätte, tionde filmen blir det. Fortsätt intresset av, av det du håller på med. Och sen får resultatet bli vad det blir i stort sett. Lär dig för varje. Och det är som du sa förut, ja. För varje film vi gör så ska vi lära oss någonting som vi kan ta med oss till nästa film som gör det som att den filmen blir bättre. Att man tar sig ett steg framåt i produktionen. Så är det. Så är det. Vad säger du? Låter det här bra? Det låter jättebra. Ja, vi sa så här, när vi var prata om det här, att det enda vi inte kommer att ha problem med, det är att prata, för det kan vi bägge två. Jag tror det här med det passar oss ganska bra i mångt och mycket. Jag tror det faktiskt. Och sen kanske eventuellt den här podden blir en nördpodd. Men ja, då får den bli en nördpodd. Då får det bli en nördpodd. Vi är nördar ut i fingerspetsarna. Ja, och vi är väldigt stolta över att vara nördar. Ja, absolut. Nördar levs. Yes. Yes. Men vi får väl säga tack för idag. Det är väl lika bra att göra det. Då gör vi det. Önskar vi hjärtligt välkommen till nästa avsnitt. Absolut. Det är samma poddradio om ni inte har köpt en ny till dess. Det kan man. Ha det bra. På återseende. Yes. Hej.